Jaha, på riktigt, jag filmar. Gud vad jag är torsk. Hej. Shit, jag har ingen koll på vart den åker någonstans överhuvudtaget. Ja, det är det så man säger. Woo! Shit. En grej som jag blir helt ställd över, det är när man ska mata sitt barn och så blåvägrar de. Till exempel, nu har pappa gjort världens bästa scrambled egg. Men nej, nej. Det är ju inte det som gäller, utan det är ju då det här som gäller. Korv. Det här är Florian förresten. Hejsan svejsan. Han är världens sötaste unge. Han är min unge. Okej, kanske mammas också. Men ändå. Men alltså det är helt sjukt. Jag blir alldeles ställd. Kolla här. Liksom, det går inte. Om vi liksom följer med här. Så. Hej Florian. Hej du. Ska du smaka scrambled egg? Nja, nja, nja. Kom igen. Gapa. Nej, för du ska ha korv i mun. Som du tappade. Typiskt. Jag vet inte. Det måste vara jag. Jag vet inte. Du är hopplös. Så då måste ju pappa göra någonting annat. För du kan inte bara äta korv till lunch. För då kommer din mamma ha ihjäl mig. Wish me luck. Det är tur att jag har en sån bra flickvän som fixar lista när man ska packa. Danny, kroken. Sitter där. Och även vad vi borde ha med oss i övrigt. Så det är ju supersmart. Så, nu ska vi alldeles strax åka. Hämta Daniela i centrum. Och sen ska vi röra oss mot Örebro. Bop, bop. 2 timmars bilfärd härifrån. Och yeah, det blir fett. Vi är redo. Vi är fett redo. Eller hur Florian? Så vi sitter i bilen, vi är på väg mot Örebro mot ett gig. Och armen ni ser röra er där, det är min tjej Daniela. Hej, hej. Ja. Jag kan inte texta. Då så, då är vi framme i Örebro. Mycket trevligt. Vi är mitt i centrum norra skulle jag tro. Så att jäkligt spännande. Så nu ska vi käka på italienskt i alla fall. Och där är jag. Och så får vi se vad som bjuds på, ingen aning. Men sen så blir det gig. Hittade du in i diskmaskinen? Ja, diskmaskinen. Helt nice. Det är så här, det är som dammsugaren. Hör att man liksom är där, då kommer man. Du är knas. Vet du det, pojk? Åh, gud. Åh, hej, ett finger. Underbar. Ja.
Jo, men visst. Då är vi tillbaka från Örebro. Vi är i Stockholm och vi är vid mina föräldrars hus. Vi ska käka middag här. Och vi hade det sjukt bra i Örebro. Det var bra gig, bra stämning, bra allt. Fick ganska mycket film också, så det var supersoft. Jag börjar få lite pejl på den här gimbalen nu. Den är, som sagt, man måste verkligen vara med på noterna där. Men nu är vi på gatan där mina föräldrar bor och ska käka lite middag och softa lite. De har nog lite Florian abstinens, så det står härligt till. Så att det blir asoft, men puss och kram. Vi ses. Du skulle vara på Arlanda imorgon. God afton. Avslutat kvällen hos mina föräldrar. Nu lämnar vi kvar kroken. För att han var jättetrött och behövde sova. Vi ska ändå komma hit imorgon. Frusen. Frusentjej.se. Och så har vi här. Det jag kan köra definitivt. Så spisa in. Här bakom mig står Gandalf. The White Wizard. Oh yes, we like that. Så, allt för kameran. Men då så, en dag avrundad, Örebro och alltihop, ses. Förmiddag. Vi har varit ute på visningar idag. Vi fortsätter och fortsätter. Det är en ny dag. Kroken är hos farmor och farfar. Är Daniela? Hej. Sjukt. Sjukt redo för film. Något. Jag lovar, jag klipper ut dem. Men nu så är vi i Fruängen. Va? Nej. Vi ska gå och titta på en butik. Ska vi göra? Nej. Han har i för sig slängt upp skylten så att det borde ju inte vara några problem. Kan man ju tänka. Men vi behöver inte stressa för det. Utan vi kan ju gå och kika lite först. Ja, vi har varit på 2 visningar i alla fall. Mm. Så det är soft. Känslorna kring det? Nej. Ja, hej. jag ställde en fråga. Och du bara... Nej, jag gjorde så här. Jaha. So, so. Jaha, so. Ja, det är jävla skillnad tydligen. Så vi kör. Så vi tittar in i butiken och så ska vi in på visningen sen. Det blir grymt. Vi ser. Då är jag så inne i första fel. Tredje blir det ju lägenheten som vi ska kika på. Den har hiss, men vi går i trappor. Den har mycket potential, den här lägenheten i alla fall. Så att vi hoppas på att den är riktigt, riktigt fin. Och nu är vi där. Jag har varit och tittat nu och den är jättefin. Den är jättefin. Men fan, vi kommer kriga med de andra typ så här, föräldrarna eller de som har typ precis sålt sitt hus eller så annat. Det är jobbigt. Vi har en visning till så vi får se hur det blir, men ja. Vilken jävla tripp. Nu håller vi på och vi har kollat på alla lägenheterna nu och det är svårt. Det är jäkligt svårt.
Alltså det är ju mycket som så här, väger för emot, men det är ju en som är riktigt, riktigt fin då. Men det kommer bli tufft. Det kommer bli jäkligt tufft till och med. Så jag hoppas verkligen att vi får en liten suck. Annars så måste vi typ göra i ordning och sälja först och sådär. Ingen aning. Men nu är vi i alla fall vid Peppes pizzeria och vi ska käka pizza. Och sen ska vi iväg och hämta kroken. Det blir toppen. Så, nu har vi avrundat dagen med visningar och lämnat av krok och ena och andra liksom. Han hade inte så bra natt i natt tydligen, så han sov ganska dåligt. Jag menar, vi sov ju jättegott för då, han sov ju kvar hemma hos farmor och farfar, men han verkar vara inne i någon slags känslig period typ. Nej men så han har börjat få tänder och all that shit. Alltså det är så sjukt mycket man måste sätta sig in i som förälder. Alltså, jag menar, han är 1 år gammal och jag är fortfarande helt så här. Det är sjukt svårt alltså. Jag tycker det är dunder, men det är jättesvårt att vara pappa liksom. Under dagen, jag menar, vi har ju varit och kollat på några flera lägenheter och det är verkligen... En har ju verkligen tilltalat jättemycket. Det är verkligen sådär, gud vad fin den är. Det hade varit jättekul att verkligen få till det där. Men vi har ju några lånelöften och jag menar som marknaden ser ut idag så är det inte en jättesäker marknad liksom. Plus att vi vet inte hur mycket, liksom hur mycket cash vi får. Vem vet, när vi säljer lägenheten kanske det inte blir liksom, alltså, så mycket cash som vi tror. Eller så blir det bättre, ingen aning. Och nu väntar vi på att få ett sista lånelöfte imorgon då. Eller vi hoppas att vi får det imorgon. För att budgivningarna för de andra drar ju igång liksom. Och då vill man ju vara med. Men nu ska jag upp till lägenheten. Titta er omkring. Det är verkligen, alltså, stört mycket snö. Ja, det är dunder. Men nu så, ja, som sagt. Vi får väl se hur det går nu under morgondagen. Jag har precis lämnat mitt garage som jag hoppas att jag låste. Då tänker jag gå tillbaka. Bara för att dubbelkolla. För att jag är slarvig. Och jag glömmer sånt. Alltså det här. Man vet att man typ har låst bilen. Eller man har låst bilen men så har man glömt bort att man har låst bilen. Så blir det så här. Åh, så måste man gå tillbaka och titta. Det är därför jag. Alltså det är sån tur att vi har ett vanligt så här centrallås. Nu ska vi se. Har jag låst? Oh yes I did. Alltså den här, alltså det är svårt. Alltså den här gimbalen, jag älskar den. Den gör sjukt stabila liksom så här filmer. Men det är bara det att det är jäkligt svårt att liksom så här styra. Liksom. Men ja, det där gjorde jag med flit. Nu ska jag in i lägenheten. Mysa med Daniela. Kroken har jag lagt. Florian kallas för kroken. Nu fattar ni det. Gud så töntigt, det är klart ni fattar det. Ni är ju inte idioter. Och vilka är ni förresten? Alltså det är så här, jag har så sjukt mycket följare. Ingen aning. Kolla här. Det har varit en dunder dag i alla fall. Det har varit super nice. Smällfett. Så nu går jag in. Nu ska jag äta popcorn. Fett nice. God morgon. Klockan är någonting. Jag vet inte, jag har en sån här digital så man inte ser någonting. Dunder. Idag är det måndag.
i alla fall. Och klockan är 8:26 är hon. Nu ska vi få i kroken lite frukost och sen så ska vi iväg till gymmet. Jag ska iväg till Sats för första gången. Jag har tränat på Fitness 24/7 och Always Fitness och alla de typer av gym. Men nu har jag gått över till Sats just för att jag ska kunna gymma och ta med mig kroken, för ja, barnpassning är ju ganska bra att ha om man ska gymma. Så nu ska vi servera kroken lite frukost. Och by the way, det är sjukt svårt att få på sig en strumpa med en hand. Okej, det där tog typ 3 minuter. Det tar för lång tid. Jag måste ge kroken frukost. Men vi ses ju typ lite senare på gymmet. Så vi ska dra iväg snart. Mot gymmet. Det kommer bli dunder. Oh my god, det är en jättefin dag. Oh my god, förresten. Du ser aldrig sånt där. Och idag står ben. Leg day. We gotta love that leg day. Jag har en bra känsla ändå. Jag har en bra känsla om det här. Jag ska försöka komma iväg så ofta jag bara kan. Till minisats. Ja, jo, för all del. För jag ska ju till sats och minisats. Nej, men nu kommer vi iväg till gymmet och verkligen äta bra och så ska vi se om det blir lite gains. Jag har varit på gymmet och det gick som man kan förvänta sig, typ asjobbigt, för jag har inte varit och gymmat på, jag vet inte hur länge, jag menar jul och nyår har gått förbi, jag har inte gymmat en enda gång, så att det är så här. Ja. Trögt som fan, men det är en bra start, vi, vad fan, jag gick dit och det var nice, så nu... Bra start. Och nu ska jag in. Och så ska vi ge kroken lunch. Vi ska äta lunch. Det blir dunder. Det kommer bli kanon. Är det gott med korv? Ja. Det där gallskrek han åt. Nej, nej, nej. Så kommer man ut med det där. Hur smakar det där då, Florian? Är det gott? Ja, det går så bra så. Korvgubbe. Sådär, jag sitter i bilen och jag är på väg mot ett rep med min trumlärare från förr. Han heter André Ferrari. Och
ljus och töntigt, jag skulle inte ens gjort sådär. Fast grejen är seriös nu, helt seriöst. När man skickar mail till honom så står det alltid som ett sådär autosvar, som det står typ skickat från min iPad eller skickat från min iPhone eller skickat från Android eller shabba data. Alltså du skickar shabba data typ, amen, sånt. Då står det på riktigt Ferrari pad. Och det är helt sant. Så att att jag gjorde är inte så illa. Jag ska alltså repa med honom och så ska jag gästa med hans band Bocanté. Det är helt jävla sinnesrubbat och gud vad jag svär. Men det är helt sjukt. Det är inga så här små lirare heller som är med i det där bandet. Och jag, alltså de spelar världsmusik och de startar sin turné här i Sverige. Och så åker de och kör en liten, jag tror att det är en Europa-veva. Och jag menar, alla medlemmarna kommer från olika länder och är monster på det de gör. Så att bli tillfrågad var jättekul och jätteläskigt. Så att vi får se hur det går. Så vi ska repa nu från klockan 6. Jag hoppas verkligen att jag hinner dit i tid. Men om fast en halvtimme borde jag hinna på. Och så blir det smatter, beatbox och Kona Koll. Och för er som inte vet vad Kona Koll är, Google that shit. Kona Koll. Googla bara. Jag behöver inte ens förklara. Tack i dam. Ni kommer fatta. Och gud så dött. Vi ska liksom göra ett solo tillsammans på en låt. Jag kommer vara med och vara featuring liksom på den här låten som musiker eller då beatboxare. Det är ju det som är så coolt. Jag ska beatboxa med dem. Så det är skitcoolt. Och jag är superpepp på det. Och vad fasen, jag tror att det kommer bli jätteroligt. Jag hoppas att vi inte håller på allt för länge ikväll, utan att vi lyckas få till det vi ska få till. Det värsta och det pinsamma och det som antagligen André kommer få se efterhand är att jag inte har helt hundra koll på låten. Så jag sitter och matar den nu i bilen efter jag har bloggat då. Men ja. Så att, fingers crossed. Bocanté, André Ferrari. Nu är det galenskaper. Och and it's me! Det är så tråkigt att lyssna på de saker vi gör. Jag kom på bara när jag beatbox, så skulle jag börja klappa så bara, den här vänstern vill inte hänga med i koordinationen alls. Den här foten. Ja, det gick ju nästan. Om jag byter mitt kan då. Ja, här funkar det kanske. Och sen så bara, nej det gjorde det inte heller. Nu var det hela från början nu eller? Och så sätter vi det.
Stockholm, Sweden. Come on. You're very own. Så, sitter och editerar första avsnittet här nu. Och jag kom på att jag har inte något rimligt avslut på vloggen. Så att, summa summarum, jag vet att det finns flera såna här svartbildskanter, men det är ju för att jag valt att filma med telefonen i liksom selfie-läget liksom, och det blev inte så bra med mitt iMovie typ. Så det kommer bli bättre på det, jag lovar och så här. Men det har varit sjukt kul att vlogga. Alltså det är ju supersoft. Och bara, det enda som är konstigt är att prata med en kamera. Lite grann. Jag vet inte vem jag pratar med alls, utan det är bara... Host. Gilla, hata, dela, kommentera. Säg allt vad ni tycker. Och för fan, följ eller något. Jag lever ju ett sjukt intressant liv. Puss och kram, tack för att ni har kikat igenom hela vloggen. Och följ mitt sjukt intressanta liv som Mattias Umit Gillbar Norgren. Se jag längre!